Kulturarvstrappan! Jag heter Ulla-Britt och jag står här på ett av norra Upplands största gravfält. Det ligger i Västland i Bollstan. Och ni är välkomna att vara med oss idag på det här äventyret. För jag kallar det för äventyr. Det är 1000 år sedan de här gravarna gjordes. Så det är ganska länge sedan. Och när jag står här och tittar ut så tänker jag mig att det var mycket mer vatten. Tämnarån går där borta. Tämnarån var bred och den för riktigt länge sedan, då var den som ett hav nästan. En vik som gick in av havet. Spännande i alla fall tycker jag att det är att tänka att här har det funnits en rik hövding som har blivit begravd just i den här. Det här är den största graven av dem. Den är 19 meter i vidd och den är 3 meter hög. Hej, välkomna till Västland. Västland är ett litet samhälle som ligger mitt emellan Tierp och Skärplinge. Idag 2020 bor 120 personer här. Flyttar vi oss 150-300 år tillbaka var Västland en av de större bruksorterna i Uppland. Då bodde här över 300 personer. De flesta av dem arbetar med järnframställning. Det fanns en masugn här där man smälte järnmalm. Det var en smedja som sedan förvandlade järnmalmen till stångjärn. Stångjärn använder man till att göra sköldar, vapen, svärd för att användas inom svenska armén. Stångjärnstillverkningen dominerade fram till 1870-talet då man övergick och började tillverka spik. Spiktillverkning här i Västland. Verksamheten lades ner 1902. Och masugnen, smedjan och flera av arbetarbostäderna revs. Jag hälsar er välkomna hit till Västlands gjuteri och mekaniska verkstad. En gammal verksamhet som nu är nedlagd sedan många år och som startade i slutet av 1800-talet. Och vad man gjorde var att man samlade in skrot ifrån gårdarna runt omkring här. Gamla plogbillar, cyklar, skottkärror, symaskiner och allt möjligt. Och så smälte man ner skrotet till järn. Och så göt man produkter av det här. Och det man göt, det var alla möjliga olika saker. Framförallt så riktade man sig till de olika vallonbruken, Lövsta, Strömsbergsbruk, Tobobruk, Västlandsbruk, Hillebola, Ulfors och så vidare som behövde delar till sin verksamhet. Och det kunde vara reservdelar eller saker som hade gått sönder och man då gjorde en ritning och utförde sedan själva gjutarbetet här. Välkommen till Västlands kyrka. Roligt att se att ni har möjlighet att komma hit och titta. Även om vi är på film den här gången. Västlands kyrka är inte så gammal. Vi hade en gammal kyrka
som kom från 1300-talet. Men sen från 1862, då har gudstjänsterna hållits i den här stora kyrkan. Och det kan man säga att den blev så stor. Det berodde mycket på att på 1800-talet, då måste människorna gå i kyrkan. Så det krävdes den här stora kyrkan. Den rymde 800 personer vid det tillfället. Fram till 1957, då kortade man av, så man flyttade fram orgeläktaren och då får plats med 500 personer i nuläget. Och sen om, när ni tittar här uppe i taket, det är ganska högt, va? Jag brukar ställa frågan till eleverna annars, hur högt är det från golv upp till tak i vår kyrka? Och man gissar väldigt stora skillnader, men jag kan berätta att 14 meter är det. Det är ganska högt, förstår ni. I Västlands kyrka har vi också en väldigt vacker brudkrona. Den brukar vi kunna låna ut då till brudar när man gifter sig i kyrkan. Den är otroligt vacker. Och den, när vi har besök av fjärdeklassarna i kyrkan, då var det väldigt populärt att man fick prova den här vackra kronan. Ja, kan ni gissa vad detta är? Och jag förstår att det inte är lätt. Jag tror inte många vuxna heller vet vad det är numera. Men det här kallas för kyrkstöt. Och det använde vaktmästaren när det var någon i församlingen som satt och sov under predikan. Det kunde vara ganska långa predikningar på 1800-talet, över en timme. Så man kanske hade inte så lätt att hålla sig vaken. Och här sitter då en man som har somnat. Nu ska jag försöka väcka honom då. Hör du, min gode man, du får inte sova under predikan när Guds ord predikas. Är du vaken? Ni ser den vackra orgelfasaden vid orgeläktaren. Den är väldigt fin egentligen, därför att den kommer ifrån gamla kyrkan. Den skänktes av De Geer 1747. Och varför det blev så, det berodde på att ryssarna brände ner taket på kyrkan och förstörde rätt mycket. Det var 1719 när man då reste runt kusterna här och brände. Så att då måste man försöka satsa på en ny orgel och orgelfasad. Och det blev den här vackra fasaden. Här har vi vår vackra dopfunt som har en särskild historia. Den är ända från 1300-talet. Har den funnits i den gamla kyrkan. Men när den revs, då flyttas den inte hit omedelbart. Utan den kom ut på avvägar, så den har varit på olika håll. Till och med varit i någon by, så fåglar har druckit vatten ur den där. Och så småningom hittade någon på den där som var på ett museum i Stockholm ett tag. 1936, då återbördades den till Västland. Och nu har vi den här vackra dopfunten tillbaka i kyrkan. Ser ni vad detta är? Det är en värja. Och det är inte en värja för vilken som helst. Den här ägdes av en man som heter Hirschenstierna, som var barnbarn till Verviers, som då ägde Västlands bruk på den tiden. Det här gäller 1700-tal. Han fanns på svenska ambassaden i Paris, där han fungerar som kavaljer. Och vet ni vad kavaljer är? Ja, jag brukar tänka mig att då kanske han dansar med de damerna i Paris där som var på ambassaden.